gift, skild, änka. Du vet, det är såna här saker som vi måste veta om varandra nu. Du är inte bara min sköterska. För det första är jag inte din sköterska. Det finns inte ens något som heter så. Och sen dricker ni gott vin. Och sen så går ni och knullar. Ska du tvätta pungen på mig också? Nej, det hade jag inte tänkt. Vems jävla idé på det här?